Yes. Vi står här på Wallingatan i Stockholm. Var är vi för någonstans? Ja, just nu är vi på Stockholm Makerspace. Det är en nyöppnad lokal här. Vi hoppas kunna samla olika intresserade som gillar olika som här hobbyprojekt. Kan hålla på med vad de nu är intresserade av. Mm. Och vem är du? Jag är Axel Svensson. Jag är ordförande i Stockholm Makerspace. Och har varit ett år, annars är civilingenjör. Och du är lite maker, så att säga, inte bara på vardagen utan även till profession. Ja, det kan man säga. Just nu har jag flyttat till Norge och jobbar, men annars så har jag min egen lilla firma där jag bygger prototyper och modeller och ritar i CAD till olika. Och det blir ju mycket liknande makerjobb. Och de andra medlemmarna i er förening, är de likadana som du eller vilka är de här? Ja, det är väldigt lika. Ja, man kan säga både väldigt lika och väldigt stor bredd. Allt från sådana som håller på med sy och skinn till sådana som gjuter i gips, sådana som bygger 3D-printer, sådana som gillar att svarva, folk som bara vill vara här och prata kanske. Det är väldigt bredd, men ändå så har alla någon sån här kärna att man vill skapa någonting själv. Och det, om det, programmering är också skapat, det kanske inte är fysiskt, men det är internet som det är skapat. Hur många medlemmar har ni idag? Lite svårt att säga. Så här, vi har runt 800 intresserade. Mm. 300 som har betalat årsavgift och 60 som har betalat labbavgift. Och labbavgifterna är då för att få komma hit dygnet som takt med nyckel. Och vilken typ av utrustning kommer det stå här i lokalerna? Ja, det vet vi inte riktigt. Det beror ju helt enkelt på vad medlemmarna vill ha. Det är därför vi har den här kvällen lite för att få reda på vad de är intresserade av. Mm. Men 3D-printer, laserskärare, svarv, CNC-fräs, bra symaskiner och vad kan jag tänka sig, laddstationer, avladdningsstationer, arbetsbord, allting egentligen som behövs, bandsåg, pelarbar maskin. Om någon vill ha en tryckpress kanske, en liten, det kan absolut gå. Och vad tänker du själv ha för projekt här först? Oj, mitt första projekt, jag har jobbat med ett år med att försöka få fram den här lokalen, så nu är det så här lite. Jag tänker bara på det här hela tiden. Jag har inte riktigt ens tänkt på vad jag ska göra för egna projekt. Men mitt första projekt, det blir nog att få ihop en 3D-printer som fungerar bra. Mm. Tack så mycket. Tack.